Just nu är Melvin i Boston och gör sin första free agent tryout för Boston Celtics. Han blev bjuden till en workout den här helgen, så han är där just nu. Och jag fick 2 dagar på mig att förbereda honom inför det här. Häng med lite bakom kulisserna och en vlogg kring hur vi gick tillväga för att förbereda honom på bästa möjliga sätt inför hans första NBA workout. Det här är del 1 av 2 där vi går igenom hans shooting och hans strength and conditioning. Häng med och stay tuned för del 2. Let's get it. God morgon gott folk. Just nu är jag på väg till hallen för att jag ska träna med Melle. Han ska iväg på en speciell workout i USA, vilket är superkul. Han ska ha en privat workout med en free agency workout med Boston Celtics, vilket har varit hemligt. Men så jag har 2 dagar på mig att förbereda honom, så att följ med och se vad vi gör och om det är någon magi eller inte bakom det. Hej! Mobility. That hard. Nice. This is salute isometric hold. Yep. Let's get some hoop in it. Yeah, 9. Check. Switch check. You work. It's crazy. Time check. Cool down. Cool. Hur känns kroppen? Bro, det är första träningen i säsongen. Men det känns bra, det känns bra. Och vad skulle du säga din energilevel är nu kvar i tanken efter den här workouten? Efter den här workouten? Jag är ganska trött alltså. Så det har ändå varit en effektiv workout. Procent av 100. Procent. 85. Jag är trött. 85, så du har 15 kvar? Exakt, ja. Exakt. Och hur kände du innan workouten från att ha gymmat? Från innan jag kände mig vid 30% kanske. Ja, så du hade 70 kvar? Exakt. Okay. Varför skillnad mellan att träna off-season och in-season på det här sättet? In-season skulle jag säga det är mer slitage. Du vet, det är mycket upp och ner, springa, mycket mer kontakt. Här är det mer på, man jobbar på detaljer. Det finns lipo och så. Man känner sig lite fräschare efter en sån här träning. Hur mycket har du hunnit vila efter din sista träning? Jag hade sista matchen i lördags. Så det vad är det? 4 dagar ungefär. Mm. Just det, ska du ta det lugnt. Över midsommar, träna imorgon. Stort tack till Benji som hjälpte oss att filma. Okej. Träna imorgon. Resa på lördag till Boston. Och sen workout där bara. Sen hem till Sverige.
Många brukar säga till mig att du har utvecklats jättemycket det senaste året, men det har varit en lång process. Jag har sett, jag vet vad du kan, för jag har sett det on a day-to-day basis. Men du har fått visa det mer och mer, match för match, år efter år, speciellt i Valladolid. Hur har det varit och kan du prata om den processen? De här tre åren, de har varit väldigt lärorika, om jag ska vara ärlig. Du vet, första året, man kommer in, man kollar hur det är lite, du vet, man är lite tillbakadragen. Andra året, säsongen började helt okej, men till slut så, när det var playoff så exploderade jag. Och det här sista året har det bara gått bra hela tiden nästan. Så det jag behövde var bara kontinuitet, liksom consistency, vara consistent. Och göra en bra säsong, för som du sa, du vet vad jag kan göra, men jag har aldrig riktigt visat det så på det sättet. Så det var nog det bästa under de här tre åren, att jag till slut lärde mig att ja, jag måste vara konsistent. Hur svårt kan det vara att veta vad man kan göra men inte få visa det på en daglig basis? Vad är utmaningen med det och hur plockar man fram det med tiden? Det är väldigt jobbigt när man vet att man kan spela bra, man vet vad man kan göra, men sen när det är match så, liksom, så blir det inte av. Och jag tror det handlar mycket om självförtroende, att man vågar göra fel, ha en coach som låter dig göra fel framförallt. Så låter dig göra misstag, låter dig göra turnovers, missa skott som inte blir arg direkt. Och jag tror att man vinner det, confidence från coachen, genom att jobba hårt, man tränar hårt. Och du liksom, man beter sig bra bara. Vad är vissa grejer som du känner dig jättebekväm med att göra nu i match som du inte gjorde från början av den här resan? Jag skulle säga one-on-one. Jag känner mig mycket mer bekväm att köra one-on-one. Om det blir en mismatch eller om jag har en lite kortare spelare på mig så kan jag ta en till post. Inte för att scora men liksom för att skapa. Bara måste vara... Jag känner mig mycket mer bekväm med att skjuta bollen. Om någon går under så kommer jag skjuta. Det spelar ingen roll om jag missar eller inte. Om jag missar eller sätter, jag kommer skjuta. Och det är bara mitt confidence liksom. Så det är nog mest det. Som ni ser så har vi under dag ett jobbat med strength and conditioning. Och vi har jobbat mycket handles och moving with and without the ball. Med mycket skapande med boll. Hela intensiteten på styrketränings- eller strength and conditioning-passet har varit en sexa på RPE, alltså Boris RPE-skala, Rate of Perceived Exertion. Och det är för att vi vill öka muskelglykogenet och igång kontakten med de musklerna. De gymmar inte så mycket, eller de styrketränar inte så mycket under säsongen. Det är lite mer maintenance och lite mer stabilitet. Men jag vill ändå inte pusha hårt, men jag vill ändå se till att han kan prestera på ett testingpass. På basketen så ville jag istället att han skulle vara så matchredo som möjligt. Så att det är 4 reps med väldigt hög intensitet. Speciellt i och med att han ska kunna reproducera det många rader. Det är mycket det vi har jobbat på. Tre vingen, tre corner. Jättebra. Okej, okay. Du passar flera passen. Hur vi förbereder oss för Boston Celtics workout.